Hej, nu är jag i Valparaíso som ligger 1,5 timme bortanför Santiago. Det här är en fräck stad med mycket graffiti, mycket färger. Lite sådär härligt förfallet som gör sig väldigt bra på bild. Och graffitikonstnärerna har gjort sitt för att få det här till en fin stad. Om man gillar graffiti. Så. För det finns väldigt mycket sånt. Bara sveper ner här lite grann. Den här hela parkeringsplatsen. Taket. Och alla dessa ledningar som finns överallt i hela Sydamerika. Svårt att hitta en kvadratmeter som inte är fylld av rost eller graffiti. Så här ska jag spendera dagen, gå runt och kika lite. Åka även till grannstaden, eller egentligen en och samma stad, Viña del Mar, och kolla. Den är desto mer finputsad, tillrättalagd för turister. Och i övermorgon åka hem. Hem till kylan och hem till alla jag känner. Ha det bra, så ses vi.